Folkamengingen kanskje mest område evne i allmänna rummen, men lyder jo ikke bender også at vi mekner å få falskje ståast i fergen. Exit-ferger heitja nødgjøre bak som vi gjør etter evne, og annar Ridhønden, eller hva vi sier, her i Rekvo, og han kommet ut av stående. Velkommen dere. Takk for det. Og i løtene så misser vi at en halvt andre folk av hver en år skriver det du tog inn til å skrive. Hva høvdsårsynken til at det rymer? Ja, folk flyttar först och främst anton och uppbygga örndon, men det flyttar eisen i örnsambanden. Och inte minst så såg vi att det är eisen folk som är i arbetsfören, alltså dessa folk färra av arbetsmarknaden för till Danmark och andra land att arbeta. Det är vi utflyttar inte bara ungdom, vi utflyttar eisen arbetsmäge som vi så härliga har brug för. Og hva det så som det sier til, som gjør til at det ikke tømmer å komme hjemme til? Altså, høvdsårsøkken? Ja, problematikken er sånn alle komplekser, men hvis man skal ta nega borser i ord, og i bogen har vi så tidlig 4 folk borser i ord, så vi halda fortelja hver sin læn en ombående søve. Hvis vi tar nega de tingene som de sier, så viser det med andre arbeidsmødleggene i førgen, det viser bostadmødleggere, det viser kostnadsstøy og så videre. Og det er kanskje alt nega vi har hørt om før, men man kan se ut där tålene så alarmerande att hvis løsningen ikke kommer nu, ja, men så blir det avlengen også ekkeslig. Så vi har fætter arbeid i lagpraktiska, vi bostadmødleggene og kostnadsstøy og så videre, men vi har faktisk eisene ganske stendt sterskaste mynden at han arbeider ned til vi har en såkalt image-trobleika i førgen. Vi har en tendens til at gjøre oss selv vergen vi har en tendens til ikke at du har selja førska samfunnet til oss selv og til ære føringer. Hvis du spyr føringer utanfor føringer, så har det ofta en mynd av førigen som ikke passar og som ikke rødt. Vi tar en fantastiske kvaliteter i førigen, så vi kan bare ikke holde å selge noe vel. Hva det for myndir du tar seg om? Ja, det til dømes sår som at førigen er altså snæversikt, og vi er så konservativ, og ikke betydelige førigen, og så videre. Sjående er det par sannleggere tog, og til rett at vi til førigen har at mansdominerer samfunnet til menn som sitter av 55% at de går inntøk noen i førigen, og så videre. Men det er sånne ting i førigen som er progressiv, som er positiv, og førigen på alle måter er et moderne samfunn som sagtast kan rumme som folk nå. Men hvor det som ikke dår å selge føringer? Hvor har du til oppgavene? Ja, det er en gang spørninger, og trobeleisen er nok den at skal du legge til en politiska myndleika, så den politiske myndleiken agerer først og fremst etter hver ligger etkvønner som er. Og da etkvønner ikke ligger folk som ikke er i her, og som kanskje heller ikke ettersprer å få flere folk til. Hvis folk har trobult som er har fått som daglig henga sammen, hvor skulle de så vilja, vi gjør oss, vi vil ikke ha så utrådhøttene, vi vil heller sette 130 millioner i et prosjekt som skal løse en trobleika som vi kanskje ikke ordentlig skilje og heller ikke ordentlig kjenne avlengene av. Så det er man kan säga att det här som är paradoxiskt är att problemet ligger är att Taimon som får trubbel till att lösa det. Och tydligen är det som vi gör det till att det är en spårning om att räka eller brett och komma dom löktinge räka kommuner och inte minst Vindelöv i förrän om att samma kunde och sälja för helt enkelt något bättre. Hva er det så falskene som greier fra i bøkene, så 4 falskene du nevner? Ja, vi har så 13 essays, altså 13 såkalla tuja greiner her, folk personlig frasøk noen, vi kanskje mer er greinande og analyserande, og så har vi Tore Kjølbro, og så har vi Trønte Dalskær, som leser til myndajournalist, de har også skrivet noen greiner og mynda noen greiner som skulle fortelle 4 søver, og her i midten er til dømes Ami Hansen, som er nå bor i Førjun, som forteller om jeg ser lukkelig kvinnestøvene i Førjun, Boje Beck Jensen, som er en nok så sjølsom søve om en drong som langt i ungen åren vendte sånne gongt fra at jeg hadde trobult i skolen til det å være lektar i DTU, og han forteller om etter den akademiska, så har det et pær i Kjeppmannhavn som bor her en livsstund som øyne jeg kan kjenne til, som er veldig ombående for en stor part av føringen som bygger utan at det bygger vi en oppgang ångsens i Kjeppmannhavn, livet er ganske vanligt liv, og her var kanskje ikke ordentlig at det er helt store ideologiske årsøkene eller noe helt avgjør som gjør til at de ikke bygger i føringen, men livet lukker som bare henter, og de enda i her, og de kunne sagt hans flytast, og de reisen til ut at de blir til å flyttes falskene, men de kanskje trobelig identifiserer seg med hva de er. Så er det en grein vi, en som heter Sonja Voksei, som er en av dem som flytter i føringen ur kreppene, og det er en særlig søva, og øyelig ombående for en stor part av føringen, de flytter flere tusen føringer ta i kreppene,
han myska sövan här var kanske ofta diska ut så när helt han social sövan som kom 18 krepparna men inte ta fel att det bor big för föringar ut Danmark som flotter i krepparna som en här bor en sorg ut en långsel som är trubbel att hamna viager och är en trubbel att kunna avska till att få till att förja men det står pass att han föringar så big utomlands och du skulle ta är på så bort. Men hivin är ett annat sjön med här Ami Hansen som du nämner i beskriften är ett attursti att flytta hemåt. Är det en hubbor som är vanlig? Det halda vi så och hvis vi hittar ett töl någon som utan att nämna något från ett töl så är det undgivet att kvinnor som flyttar ur färjan mest sannolikt inte efterspyr att han kvinnelufstöld, han kvinnelajklot som är ur färjan. Och det har att det sjönner mig som amitchen vi och hon själv kom vitt vi tar inte be om det passar ju också över överväl på något som bara må passa. Ska inte med klockan på alla de här stövna men hvis du hickar efter det samla myntene så halda vi att hon är på det. Men det är att inte krutcher och inte hungersnei för en så färdig folk att flytta hemåt eller den hubbor som släck existerar. Det ska man tro alltså vi har ett fantastiskt samhälle som har ingen kriminalitet det är öliga vägkost och det är vi färre vi nu höp så då har vi öliga väl repakon men det är också så mycket inte gärligt att vi dam öliga väl att eller de som har botalans nu de flesta och botalans stitcher eller långt tog och damer öliga väl att komma åter till förja och vi är i förjon och kanske gänga för som klävon alla söker av stävnen och så vidare men det är också vi att han 16 februari eller 4 april så är det bara inte no sex och där bygger förjon oss. Till Eisen Grein här som säger att tillflyttarloven är oägna till åkara och hon är till oägna populistiska röntor lösa trubbelläggar som vi alltså inte har. Vad lägger du snär? Ja, det är ett alltså hvis du hickar till sliter spårningen så är tror jag man att lösa det på. Äntligen måste du få folk att fast där. Få det görs negativt, men du måste ju för folk flytta. Eller måste få folk att flytta hem efter. Eller måste simpelt få andra tillfällen. Det här var land som har stora problem vi tillflyttning Ireland. Till land som Irland och Island alltså just några och det som ligger då är att vi har angått sportorganisation vad är det vi vill vad är det för lov vi vill ha vi har en danska lokal i Östland som vi det bogen sätter sportnation vi är hon hur äknat lockon och är hon äknat till ändamål det här till välagan en person som känner för vi förlägger det ska nästan stäga att hotorkester flow att kvar för en sån person kom in till så några har vi bruk för dem. Ja, men det ser alltså det tycker jag som skulle fram med det ser att det är en populistisk röntum att lösa trubbelläggar som Chava. Det är så mest alla människor att hur hövnt någon men det är så är snäcka som är färdig jökten och är bor och vi sånt det är inte pur 100% i ödlom men akkurat här så är nystöden är vi riskjöten allt för samtidigt och ödlom är det nej om så man kan diskutera om lokaven är det solas eller solais och det är alltid trubbel att diskutera lokav men hade ödlom ett check som är luftsnejt för det samhället. Ja, alltså det kommer vi i Tøjsli Norsen som ständer av backsyn av bogen. Alltså jag vet här är kanske en av de trubbigaste pastoren vi arbetar vi har bogen i exit förr. Så är just och vi konstant här vi tror ju det och snackar flera timmar om allt möjligt och personliga röntor och folk vi känner och så framväs. Men hur så löser vi det här? Och kvar börjar vi alltså och det närmaste är ju det här how alla law practice döm att döma som flera nämn och flera jag har nämnt och är så tillgång till så som färasella producer så det är och bara alla näka som virkelig skæka folk i som døvun og kostnar støy generelt men vi kom i bogen og vi har bygget folk om man kommer konkret om bogen att till dømes hvordan man brødde logav og under lagpraktisk døm men i ferie løyva meg at gløya sinne er på spungen og lade upp til folk som tog meg kjeba bogena og tog meg leserne at lese om hver tøysa løsning jo igjen. Ja, hver er malbakgrunn som hentar bogen vent seg til? Malbakgrunn er väldigt alla förändringar. Nu är det amerikansk fortsätta väl i det. Och för förra året blev Barack Obama valde vi slogan om Yes We Can. Och vi talade att vi absolut kunde lösa den här trubbelagan. Men det är nöjligt att vi får en öliga breja folkslig uppbackning att det är det. Att köra det ut till politiskt, akademiskt, havnasligt mål till är inte lösningen. Och vi vill nå på många måter fram vid tog. Så vi vill räcka brett och vi lägger också öliga bättre räcka så brett som möjligt i sports. Her er Rekva, som sitter i rydstøtten sammen med Høgnar Reistrup, som har skrivet bogen Exit Ferger. Takk for at du kom til å greie fra. Så takk.